Välkommen till Källingby, jag heter Elisabeth och välkommen till grönsakshandlet. Vi är i slutet av september, faktiskt den 29 september när jag filmar det här. Så jag tänkte att vi ska ta en liten titt i vad som fortfarande finns kvar i grönsakshandlet. Så häng på! Vi börjar titta på kålbäddarna. Jag har dem under insektsnät. Första bädden här har jag haft blomkål och vitkål och grönkål. Grönkålen är det enda som står kvar. Vitkålen har jag gjort surkål på, typ 35 kilo surkål. Det har vi precis börjat att smaka på. Blomkålen syrade jag också. Det blev 3 burkar och de har jag ätit upp redan. Men grönkålen står kvar och det får den göra ett tag till faktiskt. Så nätet får ligga på så länge. Nästa kålbädd under insektsnät är broccolibädden. Här hade jag jätteproblem i våras att sorken åt upp i stort sett alla plantor jag hade planterat ut. Det blev 4 kvar. Jag sådde och planterade ut några extra som gav broccoli också. Men det som verkligen har räddat broccolisäsongen i år är att de har satt så gigantiskt mycket med sidoskott. Så jag har skördat sidoskott. Jag fortsätter att skörda sidoskott fortfarande faktiskt. Även om jag tänker att nu tänker jag nog faktiskt avsluta broccolisäsongen. Men plantorna har blivit så stora och tjocka och fulla med sidoskott. Så det har verkligen gjort att vi har broccoli. Vi kommer klara oss i vinter. Nästa bädd. Här har jag haft bullbönor och med linetagetes emellan. Det är linetagetes som är kvar. Blommar jättefint. Den är så tjusig. Rekommenderar till alla. Sen har jag buskbönor här. Det här är lite frostskydd. Man tar vad man haver. En tunna. Eller en gammal kåris från en affär. Men tanken här är att jag vill att de ska hinna mogna fram så att jag kan ta frön av dem. Och det är en stund kvar fortfarande. De är fortfarande bara väldigt gröna. Det här är en jätterolig sort för den ger, antingen ger den vita bönor med svarta fläckar eller svarta bönor med vita fläckar. Och det är på samma planta men olika skidor så att säga. Så en skida har bara vita med svarta prickar. Nästa kan ha bara svarta med vita prickar. Så jättetjusig. Och de här hade också problem att sorken åt upp av i våras. Så därför så blir det bara torkade bönor av den, tänkte jag. Bara utsäde till nästa år. Så i den här bädden har jag haft märgärt som grodde jättedåligt. De som grodde har jag bara låtit växa och sen så har de fått gått till torkat frö. Och jag har tagit bort dem nu. De var klara så de ligger inne på tork. Sen har jag en kryddtagetes emellan. Den är jättefin också. Det här är mina lutande spöken. Vi hade för några veckor sedan en rejält stormväder där det blåste ner träd och grenar och mina bönställningar också blåste omkull. Ja, en klarar sig, den mittersta. Men plantorna verkar sitta kvar med rötterna i alla fall så de får ligga här och vara lite snea och vinda. Och sen så försöker jag täcka över dem nattetid när det blir för kallt med fiberduk som blåser av på dagen. Men det jag har här är en prinsessböna. Och det är väl precis så att den har börjat och mogna fram. De ska också bli torra. Det ska vara kokning. Det här är första året jag odlar den. Jag har fått frön förra året. Så jag vill gärna spara också till nästa år. Sen har vi
San Bernardo Blue som är väldigt sen av sig. Den har ju börjat att sätta bönor, men ni ser att det är inte klart för skörd på långa vägar om man ska ha som torkare. Så vi får se vad som hinner mogna fram. Vi har ju inte riktigt haft frosten. Vi har varit nere på kanske 2 grader eventuellt. Så bönorna har klarat sig nu när de har varit övertäckta. Men gurkor och squashen har också tagit lite stryk. Därefter har vi tomatbädden. Det kom ganska så tidigt potatisbladmögel på dem. Men den här sorten har klarat sig ganska så bra. Kan aldrig uttala vad det heter, så vi skriver det högt istället. Och de ger fortfarande bra med tomater. Turboreaktiv nu. Är jättetidigt, men den är så väldigt känslig för potatisbladmögel. Så den ska jag bara ta bort nu. Den bara såg så dålig ut och ja. Sniglarna är glada i alla fall. De äter glatt tomater. Men tanken är väl också att nästa år så tänker jag nog inte ha några tomater. Och i nästa bädd hade jag vitlök och vanlig kepalök. Nu har jag planterat jordgubbar. Så längst bort så har vi från egna plantor där jag har frökat. Sen har vi lite dill. Växer på ända tills de säger att det är rejäl froskrisk. Då får jag ta skörda. Tycker nämligen inte riktigt att den har kommit igång så mycket som jag skulle vilja så här års. Sen har jag lite flera jordgubbsplantor här av sorten som jag tror är Corona. Som jag har också förökat själv. Och tanken är att hela den här bädden så småningom ska vara bara jordgubbar. Så jag ska ta revplantor efterhand som det kommer fram och plantera upp det här gapet här emellan också där det just nu är till. I den här bädden hade jag också gulök. Det var sättlök, både köpt sättlök och egenodlad sättlök. Egenodlad sättlöken, ja, så fin i år. Jättestora fina lökar. Så rekommenderas verkligen om ni har möjlighet att odla egen sättlök, så gör det. Efter så har jag sått honungsört. Den har inte börjat blomma ännu. Den har varit, jag tycker allting har varit sent. Det som liksom har kommit som en andra plantering. Men det är knoppar på gång. Så om inte frosten kommer så kanske den hinner att blomma lite grann i alla fall. Sen har jag min fröproduktion av gul lök, sortens buron. De börjar bli dags faktiskt att skörda. Jag har gått och tittat lite på den efterhand här nu. Börjar öppna upp sig lite, fröställningarna. Jag funderar på att ta den ganska så snart. De lovar att det ska bli regnväder här kommande veckorna. Jag får så mycket. Jag vill inte att det ska regna bort. Jag kommer nog klippa av en hel del fröställningar och lägga in på tork. Men det ser ut att bli en fin skörd. Nästa bädd är då gurkbädd. Där jag har haft druvgurka eller har. Och sen har jag några stackars solrosor som har blåst omkull tillsammans med allting annat som blåst omkull i stormen. Men ni ser att gurkorna har ju i stort sett helt strukit med av de här kalla nätterna som har varit, för jag har inte täckt dem någonting. Gurkorna fick jag ju inte riktigt att gro. Jag hade tänkt mig att jag skulle ha 6 plantor, det var 3 som grodde och sen så lyckades jag få fram en till och gro. Men jag har fått lite gurka i alla fall. Det som har liksom kommit fram har jag varit väldigt nöjd med. Och jag har lagt in ättiksgurkor, jag har 2 burkar med syrade gurkor och sen lyckades jag få 2 burkar, små burkar med cornichoner.
Men det har verkligen inte varit världens bästa gurkår tyvärr. Så vi får hoppas på nästa år istället. Och längst bort är det tomt. Där hade jag rödlök. Och så har jag lite lejongap. Och några små stackars tageteslarver längst bort. Sen har vi diversebädden. Här har jag 2 rader morötter med jätteärtenäll emellan. Morötterna har jag inte skördat ännu, de står och växer. Eller jag har börjat skörda och använt lite ska jag säga. Sen har jag kamomill och jag har också kamomill som har självsått sig. Och jag har haft rädisor och jag har gulbetor. Jag har ganska mycket gulbetor kvar som står fortfarande. Sen hade jag vallmofrön. De har jag skördat för länge sedan och de är borta helt och hållet därifrån. Och så är det lite lejongap längst bort. Och här hade jag tänkt att jag ska ha vitlöken och plantera i höst. Så smått så behöver jag gräva upp alla morötter och alla gulbetor och lägga på kompost så att vi kan förbereda för planteringen av det sen i oktober. Sista 3 bäddarna är mest sockermajs. Den håller vi på och skördar av för fullt. Jättefin och söt sort. I den här familjen så gillar vi väldigt söt majs. Så det får bli en F1-hybrid. För att verkligen få den här supersöta majsen. Men den är bra. Den var sen tycker jag att komma igång visserligen. Men nu när den är igång så ger den fina stora kolvar faktiskt. Sen har jag en slanggurka, Sonja. Som också i stort sett har strukit med de här låga temperaturerna. Så den behövs också tas bort. En sommarsquash. En gul. Den har gett fint. En planta var ganska så lagom måste jag säga till vår familj. Jag har haft 2 plantor tidigare, det blir alldeles för mycket. Men en funkar jättebra, perfekt. Och den är också lite tagen av de här kalla nätterna, men den lever fortfarande. Sen här på änden så har jag solrosor. Det här är sorten Copper Queen. Det är en F1-hybrid. Men den är jättefin så jag funderar faktiskt på att ta frön och se vad det blir av den när jag sår den, vad den delar ut sig i. För det är, de börjar mogna fram de första fröna här. Men det var hela trädgårdslandet så här i allra sista skälvande minuten av september. Än så länge ingen större frost. Mycket kvar som behöver tas om hand och skördas, både tomater och frön och bönor som jag håller tummarna att de ska hinna mogna fram lite mera så att de hinner torka lite. Tack så mycket för att ni var med i den här videon, så syns vi i nästa. Hej så länge!